En dag, sommaren 1990, landade en rymdfarkost i Blåneskogen. Den lämnade snart jorden, men lämnade kvar fyra frön som växte upp och blev fyra svampar. Det var förtrollade svampar. Förtrollningen innebar att de svamparna skulle börja härma nästa människa de fick syn på. En annan dag, samma sommar, travade en intet ont anande Niklas Strömstedt in i skogen med sin gitarr. Han satte sig ner på en sten och sjöng de vackraste sånger han kunde komma på. Plötsligt började svamparna röra på sig. De antog former som liknade människors och försvann från platsen. Niklas visste inte vart de hade tagit vägen. Men här är de ikväll för er. Magic Mushrooms!